Kära tittare och lyssnare, KO kommer tillbaka här med fler reflektioner efter matchen Karlskrona-Mörrum 4-0 till Mörrum då förstås. Men vad säger ni killar här, sitter här med Lasse och Stoffe? Mycket besvikna. Ja, det är dåligt är det. Mycket dåligt. Vad är det som är dåligt, Stoffe? Hela matchen i sig är faktiskt ganska dåligt. Vi har inget tempo. De spelar bättre hockey än vad vi gör. Vi släpper in mål, två mål i powerplay med Lasse. Ja, det är oförlåtligt. Ja, första var ju otur med klubban gick av då, men andra nej, det är inte godkänt. Vi har 13 skott efter två perioder på mål, Stoffe. Ja, det hjälper tydligen inte. De kommer in med mer fart än vad vi gör. Spelar snabbare hockey. Jag sa i min sammanfattning här innan att jag undrade, vad är passionen och glädjen över att spela hockey? Håller ni med om det lite? Ja. Det kan nog stämma, Sune. Är detta säsongens bottennapp vi har fått sett idag? Det är det nog. Absolut. Vi hoppas det är säsongens bottennapp. Ja, så att det blir fler. Vi är nu ihop. Och vi förlorar ihop. Nu har vi Kristianstad på onsdag. Är det läge för revansch? Det blir nog tufft. Tufft, men vi har ju chansen. Vi måste väl få se ett heltaggat lag på onsdag i alla fall. Ja, vi får hoppas det. Ja, och det räknar vi med. Och som sagt var, vi ser fram emot onsdag då vi ska ta revansch. Och glöm inte, you never walk alone för... Ja, det är vi som är glad för.